bröderna Erik och Andreas Bredler. Dessutom direkt från Fame, Mikael och Peter Jöback. Samt Anders och Micke Dubois. Strax ska vi till Norra Brunn i Stockholm, där Måns Herngren och kompani försöker få skrattarna på sin sida genom att roa och oroa. Men skrattar bäst som skrattar sist. Därför får en annan humorist inleda. Rowan Atkinson inför publik i Montreal. Plats för skratt. Oh, garde, juste pour rire! Juste pour rire! Thank you.
Nu är det dags för våra svenska komiker i Släng dig i brunnen. Jag läste någon sån här trafikrapport. Och tydligen är det så att bara 1 av 10 kvinnor över 80 år hinner över övergångsstället innan det blir rött. Hur gör man en sån undersökning? En annan sak som stör mig, jag såg Sparbanken har ju höjt nu alla avgifter och grejer, för de har räknat ut att de kommer att gå back 4 miljarder. 4 miljarder! Man fattar, 4 miljarder, hur mycket är det? Det är helt obegripligt för en vanlig människa. En 100, det vet man, det får man en öl för i Umeå eller något sånt där. Det är helt klart, det är sådana priser. Men 4 miljarder, ingen aning. Då skriver tidningarna för att förklara för oss då. Ja, 4 miljarder, det är så här mycket. Om du lägger 4 miljarder enkronor på en rad så räcker de från jorden till Venus. Okej. Okay. Ja, men då vet jag precis. Ja, men den vägen tar jag ofta. Sen finns det en annan sak. Jag vet inte om jag har någon från Umeå-trakten här, men det finns en ort som gör att man... Det fanns någon från Umeå-trakten, eller tittar du bort? Är det hon från Umeå-trakten? Är du från Flarken? Alltså Flarken, någon mil utanför Umeå, gör att man skäms lite grann. För varje sommar så ordnar de kobingo i Flarken. Det bär mig emot. Du kanske har varit med. Nej, alltså som åskådare. Ja, det var nära. Kobingo går ut på följande sätt. Man tar åker med elstängsel och grejer. Rutar in den här åken med vit krita. Och så numrerar man de rutorna. Och så släpper man in en ko. Och där kon bajsar, där blir det bingo. Jag tänkte att jag ska vara rolig om reklam till dig. Så jag rakar mig med Gillette Invisible. Och sen har jag sett det här. Blå, blå vindar och vatten. Och så är det så jävla mysigt på sjön. Grabbarna som ska ut och fila riktigt och inga fruntimmer med. Och de dukar upp på fördäcket i vatten. Och så hör de där. Och de ska äta traktorer med vitlök. Och så säger de: Ruffe, hämta pilsnern. Och Ruffan går tillbaks efter pilsnern. Och halar upp en låda med öl. Och så bär han den fram till fördäcket. Och så säger han: här har ni pilsnern, grabbar. Och så är det lätt. 300 sjömil från land. Vad ska ni kvinnor egentligen tro om oss män? Ni måste ju tappa överhuvudtaget all tilltro till mansläktet. Speciellt finns det en sida som jag alltid skäms så oerhört över att behöva se. Och det är den här sidan med 071-nummer. Ni vet, du verkar inte skämmas ett dugg. Nej, men det här är intressant, för jag har aldrig vågat ringa det här. Men är det någonting att ha egentligen, 071-nummer? Sådär, en del av dem. Man ska inte gå på... Jo, men det står lesbisk strippklubb och ni vet, ni känner igen allt det här. Och i förra veckan stod det någonting som hette, som jag tyckte var helt otroligt, rubrik: garanterat AIDS-fritt. Och då undrar man gärna så här: vad är det för någon idiot som sådär: haha, jävla skönt, nu slipper man dra en kodis över luren när man ringer. Telefonsex, det ringer vi på en gång sådär, va. Nej, men det här med lesbisk strippshow och allt annat. Ni kvinnor, vad ska ni tro om oss när män? Ni måste ju tro att vi är fullständiga idioter, alltså, som på fullt allvar ringer ett telefonnummer för att lyssna på striptease. Så här: haha, nu är jävlar, du ser, jag har inte så mycket, men jag kan tänka mig sådär, va. Jo, men ni kvinnor, skulle ni ringa sådana här 071-nummer om det fanns sådana för er? Ärligt? Nej? Nej, jag tror inte det heller, därför att ni är för intelligenta för det. Tjejer skulle aldrig gå på en sån här bluff.
Tänk er själva att det fanns annonser för tjejer där liksom då istället stod någonting i stil med ring blonda Bengt eller exotiska Hassan om du törs. Ring heta Tage, han visar dig allt. Skulle det vara någonting för er? Nej, jag tror inte det alltså. Jag tror inte tjejer är så dumma så att de ringer till en snubbe som sitter med telefonlur och ringer och läser innan till ett manus sådär liksom. Hej, det heter Tage. Nu är jag också kåt så jag inte vet vart jag ska ta vägen. Uff, där åkte brallorna av. Uff, där åkte skjortan av. Nu har jag bara kalsipporna på mig, men jag förstår att du vill se mig helt näckis. Uff, nu är jag helt näckis. Om du inte tror på mig så kan du lyssna på mig när jag fryser. Hutter. Och då får jag be damerna på den här sidan att titta på honom och mig. Om ni jämför mig med honom så ser jag bra ut. Man kan ju pröva. Nu är det inte du som ska bedöma, du är partisk. Och jag ser mysig, gullig, rik och luktar gott på alla vis. Men om ni tjejer fick välja så skulle ni ta honom istället. Bara för att han är lång. Det är alltså en oerhörd diskriminering mot oss korta killar. Det är som om han kan se ut hur som helst. Det är som om ni inte orkar titta upp. Ja, han är snygg upp till hakan. Då är säkert resten bra. Han är ju ståtlig. Slips och slipsnål och grejer. Och då får vi gå här ner och lida då, vi korta killar. Den här diskrimineringen märks på flera håll. Man kan läsa de här söndagsbilagorna, Expressen, Aftonbladet och allting. Hur drömkillen ska se ut för er svenska killar. Och tydligen är det så att näst efter en smal och fast stjärt så ska drömkillen vara lång. Och det är ju bussigt då för en norrlänning, det vet du. Vi tar ju på oss långkalsonger när det blir vinter. Från september till maj ungefär. Och går man med långkalsonger en hel dag, speciellt om de är så här mycket för stora. De krullar ju ihop sig när man går hela och korvar ihop sig så man ser ut som en Michelin-gubbe. Fast bara runt själva stjärten och midan. Och så får man sån där Gällivare-häng när arslet hänger ner till baksidan av knäna ungefär. Så det smala fasta finns ju inte, och särskilt långa inte heller. Och så det här med tjejer. Alltså ett fullt normalt förhållande, det är när tjejen är 1,38 och killen 2,10. Det ser man varje dag. Men när killen bara är en liten bit kortare, förhållande är helt omöjligt. Och jag upptäckte taktiken när jag går på dans och så, det är att vara det först. Ta bordet som är närmast ingången och så sitta ner. För då kan jag locka till er. Man kan vifta med pengar och säga, öl. Ja, jag såg du reagerade direkt. Ja, va? Bjuder du? Då kommer det vissa fram och så sitter vi ner och pratar och så. Och för då är den här taktiken också att eftersom du bara ser överkroppen så blåser jag upp överkroppen så. Jag får ingen hals men jag ser ut som 1,73. Och det är jobbigt men det funkar ju ett tag i alla fall. Men det pinsamma är när det börjar bli någon sån här lugn låt och man kanske ska dansa. Det är då när det börjar bli såna blickar då som du ger mig nu fast du gör det för att du är full. Det är det. Nej, men det är det vi killar misstar oss på hela tiden. Är hon full eller kär? Full eller kär? Ja, vi chansar. Nej, hon var full. Racka. Misslyckas hela tiden. Nej, men när de här blickarna kommer då, och så är det de här, ska vi dansa? Det är då ni tjejer börjar mäta mig med blicken. Runt bordet så här, försöker kika. Ja, undrar hur lång han är. Försöker ni plussa ihop då? Ja, under benet. Och så låret som går in så, överkropp, ingen hals, 1,73. För sig. Det är så oerhört pinsamt. Hur lång är du förresten? 1,69, du är min längd. Har vi någon lite, om du är ganska, om du kommer fram bara lite lätt här. Ojo, skynda dig nu. Jajamän, kom. Kom. Ställ dig här uppe. Det här är något man inte ser varje dag. Du är från Stockholm. Då kan du inte dansa, men vi kan väl låtsas i alla fall att vi dansar. Alltså, jag tycker det är mysigt. Det är inte det som du kan få kliva ner igen. Jag tror de lurar mig ett tag, de kunde inte vara så lång. Nej, men det är jättemysigt för ni tjejer, jag upptäckte, ni sprutar parfym här emellan. Och där har jag alltid näsan.
Så det är som helt okej, det är det. Och så hakan lutar man mot det där som mamma har. Precis. Men det är just det där, det är oerhört. Jag har alltså bjudit upp tjejer, för ni är experter på att krulla ihop bena under bordet. Så att man, det är omöjligt att se hur lång ni är, utan det är som, du kunde vara 1,80 för mig, men du är 1,69. Så man går ju fram och bjuder upp och så, ja, ska vi dansa? Och så. Och du spelar basket, okej. Okay. Jag alltså dansar med tjejer som har lagt händerna så på huvudet på mig. Och så, ja men sära lite på fingrarna, kan vi titta på varandra ibland. Så. Men det är som skönt och så jättemysigt. Jag tror att enda lösningen för oss korta killar, det är lite grann att byta yrke. För ska vi ta som exempel en extremt kort och en extremt ful pojke. Rocksångaren Prince. Han är ful. Alltså gräsligt. Nu vet ni inte farbror vem det är. Alltså hur ska jag beskriva? Det är lite grann som Sven Ingvars fast med mer bas. Bom, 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 bom. Det är Prince alltså. Det är en ful en pojk. Jajamän, ful, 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 ful. Alltså han är ful. Och kort. Han har ett platåskor på sig och når mig till örsnibben. Hur kort som är. Och du vet hur mycket tjejer Prince har. Han har hur mycket tjejer som helst. Efter han har spelat och giggat och så knackar de på lårstören. Du Prince, ska jag kunna få älska med dig? Nej, hörru du, kom igenom en 10 minuter. Jag håller på med en ny trummis nu och så ska jag ha en ny gitarrist och så där. Kom igenom 10 minuter ungefär så har jag klarat 3-4 stycken. Hur mycket tjejer som helst. Han skulle aldrig ha haft så mycket tjejer om han hade något annat yrke. Om han var brevbärare till exempel. Men han vore en ganska häftig brevbärare om man håller på scenen som man skulle göra då som brevbärare. För han krålar ju ganska mycket och krälar. Tänk dig att Prince som brevbärare. Han smeker sig över staketet, ålar på gräsmattan, ställer sig och juckar med dörrposten, slickar på ringklockan och för in brev. Grannarna kommer förbi och undrar, du, vem är det som försöker sätta på brevlådan? Vem är det som försöker sätta på brevlådan? Ja, det var nya brevbärare. Prince heter han. Ja, pinsamt, han når inte ens upp till springan. Vi bodde i en by 2,5 mil utanför Piteå. Så kom då min fru och så säger hon: hörru du, Sam, kan du skjutsa mig in till stan? Jag ska få tjejträff. Jaha, sa jag. Kan du köra själv? Är du tokig, sa hon. Vi ska ju dricka. Ha! Ja visst, jag såg så glad lite innan jag tänkte, fan, tänk att få hem en full fru gratis. Jag måste säga, jag var ju en höjdare. Så jag dammade iväg in med hon och så for jag hem och satt och tittade på tv och hade tvättat mig och duschat och gjort mig riktigt i ordning i väntan på hon. Och så vid 22:30 då hör jag hur en taxi svänger in på gården. Och då gick jag tillbaka till mig själv och tänkte, om jag har varit in på killträff i stan och så kommer jag hem i taxi 22:30, då är det snudd på bårbil alltså. Så jag agerade fort som fan. Jag tog in en plasthink vid sängen och la plast i sängen, bäddade upp och såg till att öppna dörren. Och så kommer hon där då trippande spiknykter. Visst, hon skulle ha klarat vilken sån här alkometer som helst. Men sa jag, är du nykter? Ja. Ja men sa jag, fan, du kunde väl ha tagit bil i så fall. Det kostar ute i taxi. Ja men sa hon, jag och Irene, vi delar faktiskt på en halvflaska husets vita karaffvin. Men så en gång då, jag var lite så småirriterad och snål. Vi hade lite risigt med stålar och så. Kan du skjutsa in mig till stan, vi ska på tjejträff. Nej men sa, nu får du fan i mig ta bilen själv och köra hem. Nej men sa, det blir hårt ikväll. Gertrud ska med, hon dricker rödvin. Ja. Ja, jag skjutsade in honom och så låg jag där. Klockan blev 22:30. Jag tänkte, nu kommer taxin snart. Icke det. 22:45. Ingen taxi. Då somnade jag. Och så vaknade vi 12:00 och så kände jag, då var det ingen i sig. Hon ligger alltid på vänster sida för jag är högerhänt. Ja.
Och hon var där. Och då klackade till i mig. Nu du, Bubben Burström, är du illa ute? Nu kom du att gå samma väg som många av dina grannar där de liksom har bytt ihop lite herr och fru och bytt barn och sådär. Och så somnade jag. Och så vaknade jag 3. Av att det liksom dunkade på bron så här. Tack och fan. Då fattade jag vad som hände. För att det var nämligen så att om man kommer till ett visst stadium, så var det för mig ofta att då man kom hem vid 3-tiden då är det också snudd på borrbil. Men då är det så att jag har målat dörren i en mycket speciell blå färg. Och taxichauffören, han vet, jaha, Bubben, han ska dit, och då vet jag, blå dörr. Och så tragglar man sig fram till en blå dörr, och så stampar man så här, utifall att det skulle råka vara vinter. Bäst så slipper man ju hålla reda på det. Man stampar i alla lägen. Nu var det här i augusti, så det var ingen vinter. Och så hör jag, då börjar liksom alla de här ljuden som man är van. Då nyckeln for runt låskolven så här. Och så gnisslade lite grann, för jag hade satt dit en plåt. Det hade nämligen blivit dike där sen i natten. Och hur hon kommer in, hon smyger sig in, tror hon, och snubblar över skor och ramlar över hopprep. Än hon kunde ha varit döda. Och jag ligger där i sängen. Och så ser jag hur dörrhandtaget i sovrummet kom ner. Så tittar hon in. Oh. Jag tänkte, här gäller det att låtsas så. Jag låg och sov. Sover du? Vilken jävla dum fråga. Men hur ska jag... Sover du? Nej. Eller jo. Och kan väl ha sagt, är du vaken, så kan man ha sagt nej. Alltså, nej, så pass hade hon inte i knopperna. Då kommer hon in och jag försöker liksom bädda ner, men jag kröp ihop i fosterställning, för jag tänkte, jag blev alltså rädd. Ja, men jag blev rädd. Man vet ju hur de är när de har druckit. Då ställer hon sig vid sänggaveln med kappan på sig. Lafsig så här. Hon hade haft en knytblus de får. Det såg ut som en bikini de kom. Så står hon vid sängkant och tittar så här äckligt på mig. Och då vet jag att mitt vänsterben har farit utanför täcket. Och jag har rätt snygga ben. Då säger jag, hon ser på mig som ett objekt. Hon ser mig bara som en enda pinne som ligger i sängen. Och så, då kom Anders. Och till slut, jag var ju tvungen att svara. Jag sa, tyst mig. Gud, är du vaken? Jag har haft jättekul. Jag har dansat så mycket. Och jag har haft så jättekul. Och jag har saknat dig så mycket. Kan mamma komma och ligga en stund? Men sa jag, gå. Och jag blev så där lugn. Så jag sa, gå och lägg dig i gästrummet. För jag, där har jag bäddat. Men väck inte barnen. Så där är det tydligt. Ja, men du får jag komma och gossa med dig. Det är så länge sedan, gubben. Så gå och lägg det, sa jag. Och så då dunsar hon ner på sängen och liksom trycker upp mig då. Och så kommer hon med sina äckliga, såna där svettiga händer. Och ni skulle ha känt hur hon luktade alltså. Det var ingen jävla huset svita där, utan det var hela listan. Då kom hon, och så började hon kladda på mig, och så sa sluta, sa jag. Sluta med mig. Men snälla, sa hon. Det var så länge sedan. Ja, det skiter jag i, sa jag. Sluta, du vet att jag vill inte när du har druckit. Det blir aldrig bra när du har druckit. Du blir ju aldrig färdig heller. Men hon höll på. Hon var enveten. Och så började hon plötsligt killa här uppe i halsen.
Och jag låg ju där, jag hade virat in mitt täcket så jag hade riktigt ordentligt fastnat under stjärten. Så jag låg som en varm korv fast upp och ner. Och det låg jag, och då började hon att pilla här. Jag tänkte hon måtte vara bra på kanelen den här, för om hon tror att jag har någon erogen zon där, då är hon definitivt på villovägar i min anatomi. Den saken var helt klar. Så, men de pillade till slut blev jävla otäckt. Jag tänkte, kan det ju bli en sån där zon till slut? Ja. Så jag drog liksom så här och sa, sluta. Så jag var liksom upptagen, men hon fortsatte. Och det där var naturligtvis en sån här skenmanöver. Det där var typiskt tjejtricks, va. Och det är så sant som jag har sagt. Kvinnans list övergår mannens förstånd. Och då, och medan hon höll på att vifta där och flaxa med handen uppe här. Så då får hon med den andra handen under täcket. För det hade blivit en glipa. Alldeles vid knävecket hade blivit en glipa. Och då kom djuret i hon fram. En iller. Hon får in och så får hon på mitt knä så här. Och här var, då, sen var det ju rena E4 upp till korsningen. Så hon, zoom, ha, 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 du vill. Det märkliga är att tjejer är intelligenta, men de har faktiskt ett jävligt stort självförtroende som det inte finns någon motivation till, va? Om vi nu tar här Per och Kristina. Alltså det konstiga är, va, att Per vet mer om hur jag skulle vilja ha det i sängen när hans tjej Kristina. Jo, men det är det som är det konstiga, va? Jo, men du ser väldigt självsäker och sådär ut, va? Och du ser bra ut, så du har säkert haft en jävla massa killar som du har tränat på och sådär, va? Jo, men det stämmer väl, Per, att hon har. Du har inte berättat det för honom än. Nej, men du ser väldigt självsäker ut, så här, jag kan allting, va. Men jag säger det, trots din erfarenhet, så vet Per mer om hur jag skulle vilja ha det i sängen. Jo, och det beror på att ni tjejer, ni har någonting som heter Malenas sexspalt. Visst, dit skriver ni, klagar på oss killar. Per, han kan ingenting. Jag har haft så många killar, han är värdelös, va. Så svarar Malena då till Kristina, jaha, då ska du tala om för din kille att då ska han köpa 10 liter olja och så ska han massera dig i 3 timmar. Det kallas förspel. Förstår ni resultatet? Där sitter Per och alla andra killar läser, tappar självförtroendet totalt. Mister potensen. Eller hur, Kristina? Ja, precis. Men jag kan säga det att ibland räcker det med att man ser Malena så tappar man potensen. Så att det behöver inte bero på det. Men alltså vad jag efterlyser, det är någon motsvarande sexspalt för oss killar. Alltså någon motsvarande typ, ni vet. Maltes sexspalt. Och det skulle vara en spalt för oss killar dit vi skulle kunna skriva och klaga på er tjejer. För det behövs ibland, det kan jag tala om. Det skulle vara någon kille som såg ut precis som, alltså, som Christer Glänning, va? Som Lasse var inne på tidigare. Va? Jag har faktiskt tagit med mig ett par Christer Glänning-glasögon. Och sen har jag ett väldigt trovärdigt skägg. Så jag tänkte att jag kunde vara lite ställföreträdande Malte sexspalt. Okej, Per? Alla andra killar? Ska Malte tala om för tjejerna var skåpet ska stå? Är det hejaklacken från Falun i VM som är här i Lika? Okej, grabbar. Ska Malte tala om för tjejerna hur vi vill ha det i sängen? Ja! Så ska det låta. För det första, fejkad orgasm. Ja, men det är märkligt det här att ni kvinnor har tagit monopol på det här med fejkad orgasm. Alltså. Ni tror att ni är ensamma om att fejka orgasm. Men Malte kan tala om för er att jag har hört av kompisar. Malte har hört av kompisar att ibland kan det bli så vansinnigt skönt med er tjejer så att redan efter 5 minuter så går det liksom inte låta bli. Det blir så vansinnigt skönt, va? Och det är ert fel. Och ja, det är ert fel. Det kan jag Malte säga på en gång. Då måste vi grabbar fejka orgasm också. Fast att omvända att vi inte kommer, fast vi faktiskt gör det redan efter 5 minuter.
Malte, kommer du, kommer du? Nej, jag är på väg att nysa. Sådär, va? Just det. Så märker ni att killen nyser i sängen efter 5 minuter, då har vi en fejkad orgasm. Sen inte ro med det, då ska vi fortsätta. 10 minuter, en kvart, en halvtimme, 2 timmar, 3 timmar, allt vad som behövs sådär, va? Sen när ni behagar komma, då måste vi fejka en gång till. Precis som ni, att vi kommer fast vi inte alls gör det. Och nu kom jag, ja, jösses vad skönt det var. Och där satt den sådär, ja, och hej, och, och. Det är väldigt många av er tjejer som glömmer det här med förspelet, alltså. Jo, men det är säkert vi killar, vi behöver förspel. Vi tycker om förspel och man får inte gå sådär. Okej, ibland, jag menar, det jag vill komma fram till, det är att Malte är trött på, ni vet det här, grabbar. Gulle, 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 gulle. Kiss, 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 kiss. Det händer ingenting, alltså. Det händer ingenting. Jo, men det är många tjejer som är rädda för att det ska göra ont och sådär, va. Men det gör inte ont. Det kan ta i jävlar sådär, va. Visst, och det vet Per. Per vet att där jävlar kan man ta i satan sådär, va. Eller hur, Per? Visst? Det känner du till, ja. Och Kristina, hon brukar vara lite gulle, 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 gulle. Jag måste säga att jag tycker det skulle vara ganska schysst att vara ihop med Per. Alltså, jag tror vi... Per. Där ska vi... Ska vi köra... Nej, jag ska inte... Jag ska inte skrämma livet ur. Tack ska ni ha.